Jag vet aldrig vad jag ska förvänta mig. Förra veckan så blev jag inbjuden till ett seminarium för att prata om ett hållbarhetsprojekt som jag jobbar med. Jag bodde på ett jättefint hotell och morgonen därpå så gick jag ner för att äta frukost. Jag la upp från buffén och gick och satte mig och sen så kom en servitör fram till kvinnan vi bodde bredvid och frågade om hennes rumsnummer. Hon svarade och han nickade och log och sen så rörde han sig mot mitt bord. Då får jag ställa samma fråga, men jag får inte ens chansen att svara. Jag hinner inte ens att svara innan han abrupt påpekar att jag absolut inte får sitta där utan att ha talat med hovmästaren först. Och att det borde till och med sådana som jag förstår. Han upprepade sig även på engelska, även fast jag pratar svenska. Och bad mig gå därifrån och dricka upp mitt kaffe i hotellfoajén för jag är inte välkommen där längre. Jag tittade mig omkring och letade en reaktion men jag fick ingen. Ingen brydde sig. Jag trodde att vi var bättre än så här.